För jag kan baka och laga biffar med lök som du får smaka. Och jag kan kakla ditt kök, jag byter proppar och jag öppnar jämt din dörr. Visst kan han som en karl se vad kvinnorna har, och han ger när han tar med en cirka som en karl. Och sen du fångar bilden jag vill ha av dig. Ljuder stark och fin.